Välkomna till Livigno. Här har vi 115 km pister. Mycket rött och blått, men också 20 km svarta pister. Livigno är känd för sitt höga skidområde. Hela 3000 meter över havet kan man komma upp till. Och det leder till att Livigno är ett snösäkert område. Livigno är också känd för sina breda pister, så man kan alltid hitta sin egna väg ner i backarna. I Livigno så har vi två pistvisningar. Det har vi eftersom Livigno består av två bergssidor. Så vi har en pistvisning på Carosello-sidan och så har vi den andra på Motolino-sidan. En pistvisning, det är någonting för alla. Man kan vara snowboardåkare eller skidåkare. Man kan köra långsamt eller snabbt. Vi kommer nämligen dela in i olika håll beroende på om man kör snabbt eller långsamt. Så jag tycker bara att ni allesammans ska ta med. Livigno är helt underbart. Bra backar, god mat, härlig by med massa bra shopping också. Kan jättegärna åka hit en gång till. Ja, guiden har varit helt otroligt bra. Fina pister, breda pister. Finns inget negativt än så länge att säga om Livigno. Livigno är helt fantastiskt. Vi åker gärna hit nästa år. Och som ni ser, idag är det molnigt i Livigno. Solen skiner och det är kanon. Ja, jag kan bara hålla med. Helt fantastiska backar, fantastiskt väder. Vi kommer jättegärna tillbaka till Livigno. Utöver alpin skidåkning så erbjuder Livigno också en massa andra saker. Det finns goda möjligheter till längdskidor. Men utöver det så kan man pröva på snöskoter, go-kart, hundsläde eller varför inte paragliding. Byn här i Livigno är väldigt trevlig. Man kan också ha väldigt stora möjligheter till shopping här. Mycket på grund av att byn är tullfri. Och det leder till att man kan hitta billiga produkter. Allt ifrån klockor, kameror till alkohol. Utöver det så erbjuder byn väldigt många fina restauranger och kaféer. Och där kan man få äta en stenugnsbakt pizza till en gourmetmiddag kanske. Afterskin här är i toppklass. En av de bästa skidbanorna har jag här bakom mig och heter Allegra. Den kommer vi till minst en gång i veckan. Livigno har också väldigt många bra barer. Och fem av dem visar vi er på vår pubrunda här.